före måndag och söndag. Men vi filmar nu. Vad det är Chris Bob, jag vill säga tack så mycket ni har, alltså ni har väl att jag ska köpa Hipless. Men Hipless vann. Därmed här förlorar. För någon skrev sex Hipless och fyra Diamond Head. Så Hipless vann. Så jag vill säga tack så mycket. Ni har väl att jag ska köpa. Och det kostar 34 någonting på pound, alltså pound. Men jag ska köpa Amazon.com UK. Ja, jag vill säga tack. Jag ska visa er nu. Alltså ni har skrivit så mycket. Jag ska visa er nu. Okej, okay, Hipless. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Så de skrev sex Hipless. Och Diamond Head fyra. Så det är... en, två, tre, fyra. Så Hipless vann och Diamond Head förlorade. Så, alltså de vet att de skriver så här. Benton, Dalax, Onyx och en Diamond Head. Va? Okej. Okay. Men jag ska inte köpa Diamond Head. Jag ska köpa Benton, Deluxe, Omnitrix. Så, det är så. So guys, jag har visat er. Alltså om Diamond Head förlorar, Hipless vann. För Hipless har 6 och Diamond Head har 4. Så det är till jag ska köpa Benton, Deluxe, Omnitrix och Hipless. Så jag ska köpa de två. Så det kostar 34,99 pound. För jag ska köpa Amazon. Alltså Amazon.com UK. Det är alltså London. Så jag ska köpa Amazon. Så det kostar 34,99 pound. Och jag har inga pengar nu. Jag har inga 300 för att min mamma ska sluta om april. Hon ska sluta om april. Den månad hon ska sluta månad april så hon kommer ha pengar tillbaka. Alltså jag vet inte, men jag glömde bort det, vad jag sagt till min mamma. Jag vet inte vad jag sagt till min mamma. För jag glömde bort det. Hon sa sluta månader. Alltså hon ska sluta april. Så hon kommer ha pengar tillbaka. Då ska jag ha 300 igen. Då kan jag köpa. Men jag har inga pengar nu. Om jag har pengar, då ska jag visa er då nästa gång. Ska jag visa er att jag ska köpa. Så efter det. När det kom i Sverige. Då ska jag visa er. Hur ser ut Benton, Onyx, Dalax. Och Hipless. Men jag vill säga tack så mycket. Tack så mycket ni har varit. Alltså ni har väl att jag ska köpa Hipless. Så nu det blir. Benton, Dalax, Onyx. Och Hipless. Men vi ses igen. Om jag har pengar, då ska jag köpa igen. Nej, inte igen. Vadå igen? Jag menar, alltså. Vi ses när jag ska köpa.
Alltså jag ska köpa. Så, okay.